Det, det representativa demokratin är ingen, ingen riktig demokrati. Vi vill ha direkt demokrati. Det vill säga de som berörs av ett beslut ska vara med och fatta det också. Stormöte, helt enkelt? E, ja, så långt det går. Men nu bryter Ingvars granne Robert Kassland in. Alltså, så måste vi nog säga att eh, när man tittar på bakonen, till exempel som har en utförlig beskrivning av hur alla dessa kommittéer som skulle behövas så blir man ju lite trött. Jag tänker på... Han, han hade alltså en vision? En vi, ja, visst, en och vision och en, liksom, nedskriven på papper och allting. Och, men jag tänker mig då, om man själv skulle leva i ett sådant system, då skulle man vara med i en, en kommitté på dagis, en kommitté i skolan, en kommitté i kvarteret en kommitté på arbetsplatsen och en kommitté... Alltså Det skulle bli så in i helvete mycket församlingar då som man skulle behöva vara med och tycka någonting hela tiden. Och det, det klarar man ju inte. Och det visar sig också att eh, ibland har ju de här grupperna, inklusive oss på 70-talet kanske, någon sorts eh, konstig föreställning om att, att alla människor hela tiden vill delta i allting. Eller ens har tid och liksom eh, delta i allting. Och, eh, det, så det där är nog lite de flesta av oss tycker kanske att det är rätt skönt att lämna över liksom, ja. beslut däremot, till någon annan. Däremot kan man ju tycka att, att det här med att kunna påverka den kandidaten direkt då, så att om den liksom inte för fram den åsikten som faktiskt gruppen har bestämt, då måste man kunna blåa om hur representanten också. Och så är det ju inte riktigt i det parlamentariska systemet. Där det är ju liksom, numera har det ju blivit en, liksom en politikerklass som sitter och ynglar av sig i de eh, liksom, det är liksom barn till politiker som blir politiker igen. Röstar du i politiska val? Ja, nu gör jag det. Förr i tiden gjorde jag inte det. Är en eftergift? Liksom. Ja, det är, kanske det är. Fast jag har aldrig riktigt trott på att det skulle vara en poäng att, att inte delta är ju korkat, tycker jag nog. Utan man får delta och så får man försöka påverka det på något sätt.